pågår. Nu startar SHL om. Vad har du för förväntningar på den här matchen ikväll? Ja, höga förväntningar. Allting är skarpt så här i slutet av säsongen och alla lag vet hur viktigt det är att vinna varje match, så att det till och med kan vara målskillnad i slutändan som avgör placeringen. Så det kommer vara mycket känslor ikväll. Det är revansch på Malmö. Varför hade vi svårt med dem sist? Ja, men de spelar ju ett kompakt försvar och får oss på utsidan, och jag tycker de har en offermentalitet där de jobbar hårt för varandra och får oss på utsidan. Vi har haft ett gäng sådana matcher när vi har fört matcherna men hamnar för mycket nere i sarghörnen, så hoppas vi har lärt oss något av det. Om du får välja ut en spelare i laget som våra fans ska hålla ögonen på ikväll, vem säger du då? Jag säger Rosseli Olsen, han ser ruskigt het ut. Tack! Varsågod.